Så, då kan du komma tillbaka om 3 bankdagar så gör vi klart lånet då. Ja, okej, på torsdag. Ja, nu inte tisdag och onsdag bankdagar så som vi ser det, men måndag nästa vecka. Funkar klockan 4? Nej, det gör det verkligen inte, utan mellan 10 och 3 har vi öppet. Alltså, jag jobbar ju, men kan inte du skicka hem papperna istället då? Såklart, vi gör så. Vi skickar en e-avi till dig. Via internetbanken så kan du bara glida in på vilket postställe som helst och hämta ut det. Det kostar 250 kronor. Du behöver 2 typer av identifikation för att få ut det här. Jag måste fråga, lever dina föräldrar? Nej. Jag beklagar. Då blir det ju lite mer komplicerat, det förstår du va? Okej. Lyssna, så här svårt behöver det inte vara. Jo. Nej, Lendify gör det enkelt att låna och investera genom att ta bort banken ur ekvationen. Lendify, smartare ekonomi tillsammans.